Jag tycker att det är viktigt när vi driver matfrågan i Sverige att vi tänker på mat till många, nämligen liksom skola, äldrevård, nämligen stora tillställningar. Det är väldigt viktigt. Det kanske är en eller bransch, men en sektor i maten som är lite undanskymd, och den är viktig att vi har med oss hela tiden.